Välkommen till en ny video. Idag är det Overwatch ännu en gång. Då jag spelar ensam igen. Jag vet det är lite tråkigt, men Martin han är borta hela sommaren och kommer inte hem förrän den 14 augusti. Och när jag spelar in det här är det den 1 augusti. Så jag tänkte varför inte? Ingen idé att inte släppa ut videos på kanalen. Det kan hända att jag dock spelar med en väldigt annan god vän. Som har Overwatch och spelat ganska mycket. Vi brukar spela... Ja, när jag inte gör något annat. Och vi tänkte spela in också. Men jag tänkte köra med Reaper. Jag är kass med han, men vi kör. För jag fick det här skinnet till han som är ett av mina favoritskins i hela spelet. Men som sagt, jag suger med han. Så vi får se hur det går. Och jag har planerat att spela in 2 matcher, borde jag väl hinna med, tror jag. Ja, vi får se. Ilios, det är en bra bana också med Reaper, tror jag. Han är min. Fick han. Yes. Så vi försöker få lite healing. Sen gör vi så här. Nej, det var dumt av mig. 2 stycken divas. DVA, vad man nu vill kalla dem. Jag kallar dem för diva. Ja just det, de ser ju min... Ja. De här shotgunsen är riktigt coola alltså. Och nu är jag level 54. Så det har gått en stund sedan jag spelade in den senaste videon. Oj. Jag vet inte hur man ska spela med Reaper. Som sagt, jag är helt usel med han. Den är min. Thank you. Joink. Du är min. Jag kunde klicka shift igen, men nej, han inte. Var det mitt lag då? Jag har en Zenyatta. Ja, det borde ju gå bra. Vi har 2 stycken tanks i laget. Det är bara jag som går själv och spelar dumt. Som vanligt. Nu vinner ju de här. Vi har inte tagit någon procent alls. Har han någon högerklick? Nej, det har han inte. Jag gör lite så här. From the shadows. Så fick jag lite mer liv i alla fall. Nej! Nu vet jag i alla fall vad jag ska göra. Nu har min ultimate redo. Det är han också för den delen. Så han lär ju bara ta den när jag tar min. Kom igen nu. Är jag snabbare när jag gör så här? Troligtvis. Kom igen, contesta. Jag kommer! Vänta på mig! Fick han också! Yay! Vi tog över point, jag gjorde något bra! Och så kör han sin sån... Var är han? Han är bakom. Fick han också. Nu går det lite bättre. Fast de contestar. Oh, se upp. Det är så här så kan han inte träffa mig. Den faran är fära, som man säger. Inte fara. Tick-tock. Yay! 5-play killstreak. Jag trodde det skulle gå lite sämre faktiskt, men det går inte direkt bra. Eller, nu gör jag så här. Kolla här vad jag är lurig. Oh.
Yes. Det är en healing här inne. Aj. Det var lite synd. Nu kontestar de. Skit också. Det är ju absolut inte första gamet som jag spelar med Reaper. Men jag brukar inte spela med Reaper. Det är väl typ den stereotypiska karaktären som man alltid spelar först med. Antar jag. För det, han spelade mitt första game. Det var faktiskt... det gick förvånansvärt bra. Nu kör man på riktigt här. Lite... ni har spelat lite mer. Nu har jag min ult redo också. Hallå, wait now. Yes, vi vann! Die, die, die. Nice. Åh, jag älskar det här skinnet. Good job, team. Den är också ganska bra. Jag tror Ilios i sig är ganska bra med Reaper. Kolla bara med shotgun sen. Men nice. Just ja, nu håller jag faktiskt på att samla pengar. För jag tänkte köpa ett nytt grafikkort snart. För det har nu, det är ett... vad är det? Ett GeForce Nvidia... GTX, eller 750 GTX Ti. Jag vet inte. Det är inget jättebra i alla fall. Men det är absolut inte kast, för jag kan ju spela Overwatch på näst högsta maxat i allting. Och maxat i vissa grejer. Och det hade varit gött, för den klarar av många spel. Men alltså de nya spelen klarar den ju absolut inte av på de här lite högre grafikerna. Men bro, typ... den borde klara av det på typ så här medium och sånt. Fast det är inte jättekul. Man ser alla de här andra YouTube-sändare som kör på typ Ultra på ett spel som kom ut i förra veckan. Nu går det faktiskt bättre här. Jag kör upp här. För inne har vi en sån. Snacka om att jag är ivrig nu för att få kills. Eller eliminations. Som det så fint heter i Overwatch. Healing, healing. Hur får man... är det enda sättet att... ja, nu, tack. Thank you. Där var hon också. 13 kills. Ja. Ah, helt okej. Vad är det för skin? Junk Grace. Nej, det gick inte. Och nu är det vi som leder här. Bättre på close range så här. Så där ja. Ja, det... pinsamt. Jag tror det skulle vara mer där uppe. Eller om typ av någon bakom mig. Dumt av mig. Det var typ det dummaste jag kunde göra. Så ja. Nu får vi lite höjd här också. Kan vi se vart de är? Ah, shit, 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 shit. Yes! Don't even try to get on my point, 'cause I'm Reaper. Står vi healing. Och där är hon också. Yay, vi vann! GG!
Där är jag! Där är jag, där är jag! Ja, det var nu på slutet borde hon ha fått den. Eller hon kanske gjorde E här i början. Nej, det var nu på slutet. Hur många kills får hon? Två. Och sen där då. Nej, det var ingen jättebra play of the game. Haribo klickar på för eftersom det är en god vän till mig. Han heter så på. Eller jag känner ju inte han här, men jag har en kompis som kallar sig för Haribo på internet. Åh, 4000 XP. First win of the day. Yes. Jag tar en kort paus nu så kommer jag tillbaka snart när matchen har börjat. Sådär, Ja. då var vi tillbaks. Vi ska attackera så. Och vi har den där Reaper. Det här är också en gubbe som jag håller på att lära mig att spela. D.Va då. För hon är så här. I början var det. Jag vet inte. Det gick aldrig något bra men. Men jag spelade igår. Med en kompis. Och då gick det bättre än hyfsat i alla fall. Då körde vi ranked. Och vi klättrade upp några ranker. Sen klättrade vi ner några ranker. Så klättrade vi upp igen. Så nu är vi där vi började typ. Så det var plus minus noll. Men ja. Jag vet inte om jag gillar den. Fast jag. Ja, hon är cool hon. Det är nog ganska OP efter den senaste uppdateringen till spelet. Och snart borde det komma en ny uppdatering också med en ny gubbe som heter Sombra och typ några nya mappar. Och det sägs att någon av mapparna i alla fall kommer vara i Tyskland. I Stuttgart. Nära Schwarzwald. I och med att Reinhardt kommer därifrån. Reinhardt. Jag vet inte hur man ska säga. Så där då. Nu börjar det snart här. Ah, shit! Vad jag blev utägd. Det var det värsta jag någonsin sett. Förlorade min turret direkt. Kan vi få henne? Möjligtvis. Så fick han. Måste ner och hila. Yay! Det gick faktiskt bättre än förväntat. Jag trodde jag skulle döda mot Torbjörnen. Mining mech is ready. Är vi så här? Han här ska dö. Alltså, jag har aldrig sett någon Junkrat som använder sina Iron Traps så bra. Eller björnfällor. Jag tror de heter Iron Traps i spelet. Nu kommer han här också. I better hide. 71%. Wow. Ja, nu kör han ju den också. Då lär jag inte titta fram. Men min meck är snart redo. Du ser. Wow! Bara på den lilla korta tiden så han har gjort ganska mycket damage. Vet han inte att det finns healing här, eller? Det fick han viss syn på. Kör de två stycken? Jag har ju min ult redo annars. Det var ju förbaskat! Och han är också låg. Kom igen då. Yes. Jag kommer ihåg, igår. Jag visste inte att man kunde hålla in och skjuta med hennes pistol. Så jag satt och klickade så här.
Den skjuter den jättesegt. Är min ultra också nu? Ja, det är den. Vi gör så här då. Så. Yay! Där förstörde två turrets. Ejexing! Vart är de? Där. För om jag tar ner den här så kan jag möjligtvis få min mech tillbaks, tänker jag då. En min turret är helt. Vart ska man gå nu då? Så. Aria, medic. Ska se om han går här. Han kanske vill ha healing. Såg en Torbjörn. Han är här också. Han dog. Hoppar in i min sån här och ser vi så här. För jag såg att det var mig här uppe. Damage på henne. De har turret där framme. Det är vi kär. Nej! Oh, wow! Holy shit! 10 play killstreak. Och här är en heal också. Shit, har jag inte dött den? Nej, det har jag inte. Holy shit. Det är ganska bra. Vi kör inte direkt den snabbaste taktiken, men det verkar ju funka. Förhoppningsvis. Hur kan den nå så långt? Get the load. De får ta henne så fixar jag loaden. Det gick inte som planerat. Nu hade jag velat... Ah, scheisse! Fick en som ulta. 12 play killstreak. Ja, ah, det är bra. Jag har min ult redo nu också. Så jag borde kunna hitta något tillfälle att skjuta in den på payloaden typ. Eller typ in i dörren där borta. Borde jag få lite kills. Dörr upp här. 4, 3, 2. Ja, jag förstör turreten i så fall då. Eller är det någon här? Fick jag några kills? Ja, jag förstörde en turret. Nice. Det gick inte direkt som planerat. Nu ska jag vara lite lurig här. Kalle Lurifaxen! Man kan ju gå här förresten. Man ståndar ju höra mig när jag går där. Klong, klong, klong! Han är så gott som död. Ge mig han bara! Nej! Ingvar, din lilla... What? Jag trodde jag dog av McCreen. Jag såg inte ens bomberna som Junkraten släppte. Det var 30 sekunder kvar. Irish game over. Grejen är att de har ju turret som är helt sjuka. Det går inte ens gå här.
Ingvar, kom hit. Kom igen nu då, kom igen nu då. I believe in miracles. Om jag... Och så kör han den också. GG. Ja. Det blev i alla fall 2 games i den här matchen. Första vann vi, andra förlorade vi. Men vi kom en hyfsad bit. Lämna gärna en kommentar. För det är alltid jättekul att läsa. Eller en... Vad säger man? En like, en gillning. Jag vet inte. Men något sånt har varit jättekul. Och sen får ni gärna tipsa om våran kanal till andra som vill titta om vi inte har något att göra. Kan de alltid slänga en titt på våra videos. Men i alla fall, ni får gärna... Det sa jag precis. Ja. Vi ses någon annan gång. Förhoppningsvis med Martin i med i videon. Eller någon annan, man vet aldrig. Hej då!